Ja, Jon Karlsson, det blev seger efter straffar mot Genesa i den första matchen. 2-2 efter fulltid. Hur skulle du summera den här matchen? Jag tycker vi gör en bra match. Vi gör så, som vi har sagt, att vi vill spela. Och ja, då blir det ganska bra. Så det är ett rejält snäppot uppåt ifrån Svenska Cupen. Ja, du själv får stå för 3 straffaräddningar. Hur skulle du se på den första straffen som efter några minuter i andra halvlek? Ja, det rivs ner där för bestraff. Jag tänker att jag står bara upp. Han får väl inte jätteträff, så jag får den rakt i magen. En viktig räddning. Matchen slutar 2-2 och det går till skiljestraffar där du står för 2 räddningar där med. Hur upplever du straffläggningen? Det är ju lite lotteri och jag har väl tur att jag lyckas nypa 2 samtidigt som Johansson sätter sin, så det var klart där. Är det bara tur? Ja, mesta. Ja, du får stå idag. Ny match imorgon. Ni vet kanske inte laget än, men hur ser du på uppgiften mot Stabæk? Ja, vi ska gå ut och spela vår bandy, så det går jättebra, tror jag. Och sen hamnar vi på kvällen. Hur kul är det med cupen? Jo, men det är kul att spela bra matcher. Så det är bara att tanka på all energi vi har och gå ut och göra 2 bra matcher imorgon, så ser det nog förhoppningsvis ganska bra ut. Lycka till imorgon. Tack så mycket. 2-2 den första matchen mot Genesej och seger efter skiljestraffar. Hur skulle du summera den här första matchen? Jag tycker vi gör en fantastiskt bra match. Efter förra helgen i Svenska Cupen, eller 2 helger sedan, så det är ett jättefall framåt och vi jobbar och sliter för varandra framförallt. Och det hade vi bestämt för att vi skulle kriga till oss. En seger hade vi pratat om, men nu blev det oavgjort. Ja, 2-1 i paus. Vad sa ni till varandra i halvtid? Nej, vi sa att vi skulle fortsätta. Vi tycker vi gör en bra första halvlek. Samtidigt så är det ett jättebra lag vi möter. De är skridskostarka. Men jag tycker vi drar ner på tempot lite och håller i bollen vissa stunder jättebra. Det är ju fantastiskt fina mål. Martin Karlsson har ju en jättefin assist till Peter där sen. Sen är det ju synd i början på andra, så när vi gör 3-1 är det ju väldigt nära. Så att, det är väl kanske rättvist med 2-2. Ja, den här matchen då, om du kollar på första halvleken. Trodde ni att Genesej skulle kliva ut med ett högre tempo? Nej, det är ungefär som vi hade resonerat om. De är ju skridskostarka och går ju i första sväng. Liksom. Det går ju fort och är man täta hemåt så får man ju mycket lägen. Men det är klart att det är jobbigt att möta dem. De är bra. Ja, nu väntar omladdning och så Stabæk imorgon. Och hur ser du på den uppgiften? Nej, det är ju en match igen som vi ska vinna. Det är ju så. En viktig match och många som får spela. Så att, det ska bli kul. Ja, ni har med er några juniorer upp och några hemma. Ska de få spela imorgon mitt i? Vi har inte tagit ut något lag här, men förmodligen så kommer vi att lyfta truppen och någon får säkert vila lite imorgon mitt i här, så att vi är fräscha till Bayern-matchen på kvällen där sen. Så att, det är bara in och ta för sig. Lycka till! Tack så mycket!